por ti. Lovi, ska jag inte få smaka en bit bröd? Nej, du får vänta till Ronja kommer hem. Ah. Men här, du kan få ett äpple. Ett äpple? Måste hon komma snart? Oh. Lovi, titta, de är här nu! Men, vad fint att ni har hittat hit. Ja, men man, ja. Är det du som har bjudit hit alla de här? Nej. Det har Ronja. Ronja! Ja. Då är vi ju nöjsamt att se att vi har fått gäster! Ja. Och ni är klara hit utan att råka på knäckter i skogen. Ja, tack. Jag vet, jag är i Mattingsborgen. Här är man trygg! Som rävner i han örnen på klippans topp! Här kommer några trinskallar till knäckter hit och vi bråkade åker åt pipsvängen, du vet det. Rakt upp pipsvängen med en fjärd! Här kommer det upp för ridstigen, då blir det tvärstopp i vargklämman. Ja, där kan vi hindra dem med stora bullerstenar och annat också för den delen. Annat också för den delen. Många vargar jag knäpper i mina dagar, men jag är så gammal så jag knäpper inte mer än mina egna loppor. Men ni gott folk, ni har inget vara rädd för. Välkomna till Mattisborgen! Ja! Yeah.
Ronja min. Hon är vacker som en liten vittra, har ni om det? Lika smidig, lika mörkögd och lika svarthårig. Ni har aldrig sett maken till grannunga, har ni om det? Så, det är alltså du som har bjudit hit alla dessa människor. Ja, jag tänkte att vi kunde sjunga våra visor och dansa. Ja, det är klokt barn, det är vad du är, Ronja. Ja, men då så. Ja, men börja maka på ett hundra den här. För nu ska Ronja och jag, vi ska sjunga lite. Jaha! Ja. Vi bor ju dem igen, för en gammal gubbe och sjunga, va? Ja, vi kan också hjälpa till om ni vill. Ja! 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 Och sådana blir lätt viltoringar av, det vet man. Ja, jämmer och död, vilket knall det var. Det skulle du ha hört. Ja, det gjorde du ju förresten, va? Lite nyfödd stackare som du var. Du kommer du ihåg den natten, Skallefär? Men ja, det var den värsta åsknatten. I manna minne. Ja, det åskade. Det var långa liv. Ja, visst. Och det var vittror överallt. Vittror. Bara detta fina besök. Oho, det ska vara lite fint tillsammans. Tackar. Är det klokt? Oh,
sig så han spricker. Puff! Gulligt. Puff! Hoppsade! Ja, gerövar, var får man hitta på sätt att roa sig? Ja, det är jag. Vart mitt bröd? Vem har tagit min korv? Och mitt fläsk! Min skål är tom! Gärde Per! Var han? Har du, gamle Mevajdevaj, kom inte hit. Har du tagit mitt bröd? Nej, mer fläsk och hönshoppa, det har jag inte. Men här, varsågoda, mer bröd. Jag vill ha korv! Du kan få ett äpple. Du ska få ett äpple! Ska vi sjunga lite skallet här? Ja. Ja. Ja, det vore trevligt. Ja, visst. Ja, det är visst. Ja. Allt på samma gång. Ja, på samma gång. Daniel gillar i nattens sol. Han vill men kan inte sova. Ungen river hans varga ut. Och det är kallt i hans sova. Jag kan mig liv och död så länge jag orkar hålla en luskamp. Luskamp? Men... Hon kommer! Nej! Nej! Det är ingen luskamp! Nej! Kläder! Säckar och kläder! På mitt sätt! Få undan alltihop! Sätt fart! Så! Nej, det går! Jag menar, vad var det idag? Håll in i valvet! Tryck i valvet! Försöker du komma undan? Nej. Mattis, Mattis. Mamma, sån där kakor. Aj, du sliter ju av håret. Jag ser en hörde som går i skyn, grym som en vittra. När folk förfryser brukar hon stå och bara fnittra. Och bara fnittra. Ja, ja,
bad jag med hjälp till och röj undan efter skallepör nu så skor. Höj, hava, hava, höj, hava, höj, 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 höj. Hava, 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 hej. Hej, hava, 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 hej, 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 hej. Om du inte går och lägger dig nu så vet jag ens som ska hjälpa dig att komma omkull! Nu är det mitt ovärde på gång, Ronja. Jag älskar dig ändå, Mattis. Ja! Thank you.
att du bjöd in dem, Ronja. Och det finns en sån vi tar på mig. Ja, vill du höra en visa till? Ja, en till. Så kan du, va? Så ses vi lite senare idag. Ha det bra! Adjö!